och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra årets påskjakt. Och det kommer gå till så att jag kommer gömma mig. Och jag har gömt ut 6 stycken ledtrådar runt här i området. Och för att hitta mig och även vinna det här ägget måste ni följa ledtrådarna. Ja, när ni gör det så kommer ni hitta mig. Ja, och tyvärr så har vi inte vårt stora ägg i år. Nej. Ja, det blev ett lite mindre ägg för att ja, under rådande omständigheter fick vi inte tag på ägget och det fanns inte att köpa ett stort ägg. Nej. Så vi har fyllt här med lite godsaker i varje fall. Ja, så det är liksom det är bättre godis år. Ja, men det är tyvärr inte lika stort ägg. Ni får inte glömma att tömma upp den här videon och prenumerera om ni inte redan gör det. Mm. Så kör vi igång. Årets påskäggsjakt. Här har ni den första ledtråden. Tack så mycket. Så nu ska jag gömma de andra. Ja. Jag ska nu gömma den första ledtråden och jag har gått till en vallabod. För i ledtråden så står det att de ska hitta ett ställe där det finns valla. Och jag tänker att då måste de veta att det här är en vallabod. Men det borde de lista ut för det står vallabod på stugan. För att hitta ledtråd nummer 3 så måste man ta sig till en brant backe där man kan åka skärtlapp ner. Och här på BSK finns ju mest skidbackar, men det finns även en pulkabacke. Ja, jag har gått en bit i skogen nu och här är mitt gömställe. Jag tänker att det blir bra om jag sätter mig under den här liksom. Jag fick byta gömställe lite grann för att alltså, det blåste för mycket där jag satt. Och det blåser lite här också, men ja, det blåser mindre. Men jag har skickat Linnea extra som får börja leta. Ja, jag står under bron nu för att det inte ska vara så blåsigt. För det är verkligen storm ute. Och nu ska jag läsa första ledtråden. Välkommen till årets påskjakt. För att vinna måste ni vara på er vakt och följa ledtrådarna. För att nästa ledtråd få måste ni förstå vart alla får sin valla. Va? Ja, det var ju bra för jag vet inte vart det finns en vallstuga. Alltså jag fattar ju att det ska vara det. Jag tror att det finns ett hus här borta som det är någon sån här vallstuga i bilden. Jo, kolla. Det är vallningsbod det här. Alltså skojonen, jag ser ingen ledtråd. Okej, jag hittar den. Och jag letar efter en ledtråd, den står sjukt länge nu och nu har jag hittat den. Ja, så jag ska läsa den. Bra jobbat, du har funnit ledtråd nummer 2. Du måste rappt ta dig till en backe där det går snabbt. Men denna backe är inte platt. Det bästa sättet är att ta sig ner med en skärtlapp. Okej. Ja, med det menar jag att jag ska till pulkabacken tror jag. Så nu springer jag. Och jag ska åka till pulkabacken då. Och jag måste verkligen skynda mig nu för Ester är långt före mig. För jag har letat här i kanske en kvart efter den här ledtråden. Ja, men jag skyndar mig. Nu har jag hängt en filt här för att jag har försökt bygga upp som ett litet vindskydd så att det inte ska bli allt för dåligt ljud. Jag har ingen aning om det funkar, men ja, det kanske blir bättre. Jag tror det blir lite tystare. Men jag blir nästan lite orolig faktiskt för jag har ringt henne flera gånger nu men hon svarar inte. Jag hittade ett ägg. Och jag fick springa. Brang! Och det haglade. Så det flög isbitar i mitt ansikte. Det gjorde jätteont. Men jag ska läsa nu här. Jag ser ägget, jag ser ägget. Jag tar med ägget in där i vindskydd och sätter mig. Sådär, jag hittade nästa ledtråd och det var i mitt fina påskägg. Ni som såg vår senaste video kände kanske igen det här. Han gjorde jag och nu så har ledtråden här. Och det är så skönt att det finns vindskydd här. Ja. Och Ester är före mig så jag får skynda mig. Ledtråd nummer 3 och det är... Så här står det. Ledtråd nummer 3 är funnen. Poängen med denna ledtråd är att ta sig till den stora ängen. För att hitta den måste ni leta i svängen. Oj, alltså jag tror jag vet vad hon menar. Åh, vi ska ner dit. Okej, men jag skyndar mig till ängen då. Åh, jag klev det där. Min sko var blöt. Åh, nu blev det jättekallt. Alltså jag har följt de här fotspåren liksom. Men det har gått så hemska vägar, alltså det har varit blött överallt. Men jag hittade ledtrådarna i alla fall. Jag ska ta dem och så går jag hennes fotspår nu för att inte
ramla i. Alltså jag är dyngsur. Men ja, ledtråden där. Okej, ledtråd nummer 4 är här. Så nu ska jag läsa här. Grattis, du har hittat ledtråd nummer 4. Nästa ledtråd blir jobbig. Du kanske till och med gör ont i kroppen och ni måste ta er till toppen. Ni måste nog ha lite kondition om ni ska ta er till bron. Det är bara att springa om ni nästa ledtråd ska finna. Okej. Så jag ska uppåt i alla fall, det vet jag. Men sen vart? Det är en bra fråga. Men jag tänker att jag ska fortsätta på den här vägen här. Fortsätta här upp, för jag tror man kommer upp då liksom på någon backe typ. Esther är mycket närmare nu än Linnea. Men jag vet inte, hon svarar inte så det är lite konstigt. Nu ringer Esther. Nu ringer hon. Hej. Bra jobbat måste jag faktiskt säga. Ja, då kanske vi ses snart. Hej då. Alltså det är det sjukaste. Hon är, alltså, Esther ligger före Linnea. Och jag som sa att Linnea hade en fördel. Alltså så här, vad är det som händer med Esther? Hur grym är inte hon idag? Ja, jag tänker att jag ska höra med Linnea också som jag sa. Hur det går för henne. Jag kanske måste säga att hon måste rappa på lite. För Esther har kommit väldigt långt nu. Och jag tror ju att Esther inte vet vart ängen är. Och nu ringer hon mig. Det är Viola. Hallå? Hur går det? Men det går bra. Jag ska till ängen nu. Jag måste bara säga att Esther är på ledtråd nummer 5. Så det är bara skynda om du ska vinna det här. Ja, men konstigt för att det fanns ingen ledtråd till mig. Så jag har ju letat där i 20 minuter på ett ställe. Ja, det är bara att rappa på. Ja, men okej, okay, ja. Och här har vi påskägget. Och det är fyllt med godsaker. Godis, chips och läsk. Här har vi. Men alltså det har inte gått lång tid och Esther är redan på väg. Så att jag är väldigt imponerad. Jag har suttit här kanske i högst en kvart. Ja, men vi får se om Esther lyckas hitta mig. Och hon måste ju även följa kartan för att hitta mig. I ledtråden stod någonting om en bro. Och jag tror att det där är bron. Åh, snälla se att det är bron. Jag tror att det kan vara där framme. Det här är ju verkligen en sväng. Ja, här var det absolut inte. Så jag får gå ner igen. Ja, vad svårt. Nu är det typ vindstil här. Alltså det är helt sjukt. Alltså, det blåser så mycket förut, men nu är det jättehärligt. Och jag hittar inte ledtråden. Hittar ingen sväng eller något. Så ja, det var lite svårt. Jag har ju inte pratat med Viola nu för att min ledtråd har ju tydligen blåst bort. För att den finns verkligen inte här och jag vet att det är här så att hon ska skicka den till mig. Åh. Oh. Jag vet inte om ni ser någonting. Ja, ser det hålet där? Jag ramlade där och är helt blöt om kläderna. Alltså jag ramlade liksom på magen så jag bara föll så här framåt. Jag fick inte det på filmen. Jag kan säga att jag blev väldigt blöt. Grattis, du har hittat ledtråd nummer 4. Nästa ledtråd blir jobbig. Det kanske till och med gör ont i kroppen när ni måste ta er till toppen. Ni måste nog ha lite kondition om ni ska ta er till bron. Det är bara att springa om ni nästa ledtråd ska finna. Okej, jag vet exakt vart jag ska. Jag tror att det är den där bron jag ska till. Jag är jättetrött, men jag får skynda mig. Där är ju Esther. Var ju hon där? Ja, vi är fel bro. Men jag hittade den, så jag ringde Viola. Och frågade henne och bara, hittar ni inte? Alltså, vart är den? Då gav hon mig en ledtråd så här, att den är vid Simonsbacken. Och jag är här nu. Och här är ägget. Så jag ska öppna och kolla mig var det står. Jag tror att jag är framme, men jag vet inte. Där, jag ser det. Här är ägget. Bra jobbat, ni tog er till Simonsbacken. Det är nog bäst om ni går nordväst. För att i denna jakt vara bäst. Ett måste är att finna det så kallade torget. Oj. Det vet jag inte vart det är faktiskt. Men jag får leta. Jag har ingen aning faktiskt. Jag såg ju Esther borta. Så det kan ju vara där. Så jag går och kollar dit. Okej, jag ska finna torget. Och jag vet inte var torget ligger. Så vi får se. Jag ska klura lite. Sen ska jag se. Återkomma liksom. Men nu måste jag skynda mig. Jag måste vinna. Okej, jag tror att torget är liksom där alla spåren möts. Så jag vill gå ner och kolla där. Alltså det är helt sjukt.
Jag stod här liksom, runt omkring här. Jag bara, vart är ledtråden? Ni är ju på stället. Och sen så ser jag liksom här. Här ligger kartan. Jag har kartan. Nu ska vi läsa ledtråden. Oh my god, alltså jag kommer vinna det här. Jag kommer vinna. Det känns jättebra. Jag ska slå mig ner här. Där, jag ser det, jag ser det. Här är det. Oj, det är stort. Det är en karta och en ledtråd nu. Okej, jag hoppas ni ser mig. Va? Alltså kolla på den kartan, jag fattar ingenting. Det står... Ah, okej, jag fattar ju visst. Det är skogen där uppe. Vad står uppe på ledtråden då? Nu är det nära för att vinsten får bära. Till denna ledtråd finns en karta. Men ni måste vara smarta för att få påskägget smaka. Men nu är det bara att starta och börja springa om ni vill vinna. Mig kan ni finna om ni kan tyda kartan. Okej, okay, som vi ser här så är det en sax här. Och sen så är det som en skylt där uppe, jag vet inte om ni ser, men det är en skylt som det står saxbacken på. Så tänker jag, det här måste ju betyda att jag måste dit. Så jag tänker jag går dit, och sen så är det också en skylt här. Som det står 3,5 km på, så jag går upp här och kollar. Ja, jag fattar ju. Jag fattar ju exakt vad jag ska. Och jag kan ju fortfarande hinna. Jag vet inte vart Ester är, men jag skyndar mig. Jag springer mot vinsten. Alltså jag ser Viola. Och jag bara sprang, jag ser henne. Nu har du Ester, jag tror jag hör henne. Hon kommer Ester på väg. Jag ser dig. Yes, jag vann. Du slog Linnea. Jag slog Linnea, det trodde jag inte. Vi hade pratat innan om att jag kommer förlora, så spelar ingen roll. Okej, Ester, här har du påskägget. Grattis! Tack så mycket. Ja, jag ska undna mig va? Ja, kan du fira påsken rejält? Det ska jag. Vi ska ringa Linnea och säga att hon har förlorat. Gör. Ja, det kan. Nu tror jag hör henne. Ja, jag har då förlorat. De står ju här borta. Bra kämpat Linnea. Tack, bra kämpat Ester. Tack så mycket. Du är värdvinnare. Ja. Åh, jag är så trött och jag har ramlat i snön. Alltså jag sprang en bit och så ramlade jag så. Ramlat i en snöhög och jag bara... Ja, jag har sjunkit ner i vatten. Och ja, samma här. Men jag tycker vi pausar här och så ses vi i bilen så får vi gå tillbaka. Det låter bra. Då var den här påskjakten slut och vi har ju en vinnare och Ester vann. Ja. Bra jobbat Ester. Tack så mycket. Riktigt bra. Bra jobbat du med. Tack. Ja, men tack så mycket för att kolla på den här videon. Ni får inte glömma att prenumerera på så syns vi nästa video. Hej då!